Ja, det är spännande. Jag har fått förfrågan under några år från Kanada att göra bok, och nu tänkte jag, om jag inte gör det nu, då blir det nog aldrig av medan man minns någonting. Så att jag har en kvinna, Amy Stewart, som är en kanadensisk författarinna, och jag då, som har jobbat på det här. Så att, ja, men det är spännande. Tråkigt att du inte frågar mig, men det är okej. Ditt namn kom upp, men det ströks. Det ströks först. Jag tog inte någon nyckel heller. Gunde Svan sa till mig, nära, det räcker inte här på Fortum, Mats. Och då kände jag, nej, jag har varit inlåst i någon ställe. Hej och välkomna till Epoch Times sportpodd. Ni vet, här träffar vi stjärnor, idrottsstjärnor, tidigare stjärnor, idrottspsykologer, forskare, idrottsledare och en rad andra prominenta gäster från idrottens värld. Jag heter Jonas Arnesen och jag är sportchef på Epoch Times. Och apropå på profiler, just en sådan, vet ni, sitter bredvid mig varje gång här. En av svensk damhockeys största spelare genom tiderna. Daniela Rundqvist här. Och dagens gäst är Mats Sundin. Hockeylegend, trebarnsfar, man, entreprenör, mångsysslare och även min lagkamrat på fredagar. Välkommen! Härligt att vara här. Vilken ära. Du garbade när jag presenterade Daniela här. Nej, jag sa att det var fina ord. Och det stämmer ju. Jag ser när vi spelar hockey på fredagar. Hon är riktigt duktig fortfarande. Men skulle du hellre ha henne på motståndarlaget så du fick trycka till henne lite ibland? Nej, hon är en puckvinnare. Hon ger sig inte heller. Hon ger mycket mål och är bra i närkamperna. Och det är många av de här för detta NHL-killarna som blir irriterade på Daniela när hon tar pucken av dem och gör mål. Så att hon är på rätt lag, hon är på mitt lag. Jobbig envis. Ja, men det är som här då ungefär, alltså ja. I podden. Men innan vi går över på dig, Mats, så måste jag fråga en sak till om Daniela. Är hon den här som tar hand om alla, den här ordningsamma som sköter allting runt omkring, som hon är här i podden? Ja, det är det faktiskt så. Och det är Daniela och hennes man Nils som har faktiskt fått in mig på fredagshockeyn. De frågade 8 år och förra året började jag, och nu den här tiden på fredagen är helig nu. Jag bokar av alla möten. Fredag mellan 11 och 12 då är det hockey. Så det är om hon är precis likadan där, det är jättebra. Jag har till och med fått en egen slipmaskin för första gången i hela mitt liv som jag har hemma nu. Och det är fantastiskt. Jag har ju aldrig kunnat någonting runt hur man slipar skridskor och sådär, fast jag har hållit på med hela livet. Men tack vare Daniela och Nils så har jag nu en i garaget. Så att nu har jag lärt mig det och barnen är jättenöjda. Och jag själv också. Nyslipat varje gång. Men vad då när du var liten grabb? Vem slipar då? Ja, då var det ju alltid någon i ishallen, om det var i Sollentuna eller när jag spelar med Djurgårdens pojklag, så är det någon material eller någon av föräldrarna som slipar. Oftast är det en slip som, det är fortfarande ett problem idag för klubben att det är någon slipmaskin, men alla lag har inte en egen, så att det är en otrolig lyx att ha den nere i garaget så man kan slipa barnen som min egna syskon. Det är perfekt. Visste du hur man gjorde från början? Inte eller? En aning. Men Daniela och Nisse har ju verkligen lärt mig, och både Nisse och Daniela är ju otroligt insatta och förstår det här. Och skridskoslipning är ju en konst, för det är olika profiler, radier, du ska olika skål på stålen, och jag vet ju knappt, jag var ju så bortskämd hela min karriär, jag visste ju knappt vad jag hade för något, jag visste ju materialförvaltaren, visste ju hur mina skridskor skulle vara eller om det var med landslaget. Så det är väldigt spännande och det fick jag hjälp med direkt. Så vi hade en lektion nere i garaget, Daniela och Nisse lärde mig. Och nu har jag lärt mig att till slut så är det bara att trycka på en knapp. De här går ju automatiskt. Vi har förinställt allt åt Mats. Man behöver inte stå som förr i tiden och handhålla skridskon och mot den här stenen som snurrar och det sprutar. Utan nu går ju allt automatiskt. Så att det är förinställt. Super. Men Mats, berätta om din bakgrund. Du växte upp med 2 brorsor. Ja, jag är uppvuxen inte långt ifrån där vi sitter nu, 20 minuter utanför stan. Född de första åren i Bromma, Ängby, lägenheten 2. Andra barn är då min äldre bror Patrik, född 67 och jag är född 71. Och sen kom lillebror Per som är 4 år yngre då, och sen uppvuxen i Sollentuna, Norrviken och i Visjön, Ravan. Så där uppvuxen i en helt vanlig medelklassfamilj. Pappa jobbade på Televerket, mamma var mentalsköterska först på Beckomberga där i Bromma och sen distriktssköterska. Så jag kommer från en väldigt normal Stockholmsfamilj, förortsfamilj. Vad testade du för sporten när du var liten?
Ja, båda mina föräldrar var ju, och är ju fortfarande idag, otroligt sportintresserade. Och det var hela familjen. Så både jag och mina bröder har ju spelat fotboll och bandy. Har jag spelat, hållit på med tennis och golf och allting från barndomen. Och du för när man har fått tillfälle för det. Så väldigt brett. Men både bandy, fotboll och hockey spelade jag till jag var 16 tror jag till och med. Alla tre faktiskt. Och idag så är ni ju alla aktiva på något sätt inom idrott fortfarande. Ja, jag hade ju en, det säger mina föräldrar också, jag hade en väldigt stor talang för just ishockey också. Men vi har ju spelat lika mycket, både jag och mina två bröder, olika idrotter, och de spelar ju fortfarande. Nu vet jag inte om de gör det än idag, men har ju spelat upp till division 1 i ishockey och spelat fotboll på olika nivåer. Så att, nej, men idrotten har varit central i våra liv och våra föräldrars liv fortfarande idag. Men du höll på med flera olika idrotter ganska högt upp i tonåren då, jämfört med vad många gör som väljer en gren när de är 10-11. Ja, och jag förstår ju varför nu när jag egna barn, en 9-årig pojke, så man betalar årsavgifter nu, då ska man betala för 12 månader. Det kostar ganska mycket pengar, så att ekonomin har blivit en faktor att jag tror föräldrar och barn tyvärr tvingas välja en idrott för tidigt. Men jag läste på ett mjölkpaket här, Viktor Hedman som är en av Sveriges bästa idag, backar, han spelar VM. Sveriges bästa back idag skulle jag säga. Och han sa, vill du bli bra på en idrott, håll på med många. Och det tror jag är väldigt klokt, för ju tidigare vi specialiserar oss, ju större sannolikhet att både fysiskt och psykiskt så kommer vi tröttna. Så att, och det är inte förrän i tonåren, och det vet ju du Daniela, det är tonåringen du behöver behålla den här passionen för att fortsätta utvecklas. Och det är då man ska börja träna på riktigt, när man blir 14, 15, 16, 17. Så att, ja, men jag hade tur och jag hade föräldrar som inget pushade överhuvudtaget. Idrotten var aldrig, det fanns aldrig någon målsättning att vi skulle bli storstjärnor, utan de skjutsade runt hela Storstockholmsområdet, men målet var att vi skulle få hålla på med saker vi tyckte var kul. Jag tror de såg också att idrott är väldigt bra för livet och en bra utbildning för livet. Och den rollen har ju du idag som trebarnsfar. Och skjutsar och hämtar och fixar. Det är nu jag inser vilken effort mina föräldrar har gjort alla år. Ja. Och köra runt Storstockholmsrådet. Jag var på Kronvall Cup igår med min mellanson. Första matchen var 8:30 började matchen. Det var samling 7:45 söndag morgon. Och sen var han klar. Sista matchen var 4:30 tror jag på eftermiddag. Det var 30 grader ute. Det var ishall. Och vad gjorde de andra två då? Hade de också, var det Josefin som fick? Vad hade vi? Ja, det var någonting med någon dans och sådär. Men det är full fart. Men det är ju underbart. Det är kul att vara med också. Men jag tänkte på en sak. Fick du någon annan frukost när du var liten? För du är ju ganska mycket större än brorsorna. Nej, vi vi hade nog samma. Det var en hel sån här rostlimpa med varm choklad eller filmjölk eller gröt. Men vi har på min mors sida har vi faktiskt några långa i släkten. Någon som är över 2 meter till och med. Så det har väl kommit några generationer senare. Men du har rätt, mina föräldrar är ganska korta och bröderna också. För er som inte har sett Mats så är han ju som sagt 1,96 lång. Och med skridskor då blir det några centimeter till, utrustning och massa muskler. Det är ju liksom ett monster. Jag kan tänka mig att det var några som ställde upp i tekning och kände, oh shit. Ja, men det är en fördel, och det är det ju idag också. I all kontaktsport såklart så är det en fördel att vara stor. Och när man ändrade reglerna nu med NHL, då kunde ju mindre spelare spela. Fartning gick upp såklart, men har en stor kille som är lika snabb som de mindre och allt, och det är klart det alltid hjälper att vara lite större. Det är en fördel. Och det som jag har sett dig nu på isen på fredagar, du har en enormt hög grundfart. du åker har inte jag väldigt tänkt, snabbt. Okej, det är bra. 53 år, men jag hänger med. Ja, verkligen. Ja. Vad var dina liksom främsta styrkor? Om du tänker tillbaka på när du spelade. Som ishockeyspelare? Ja. Ja, men vad var de främsta? Men jag tror att jag blev en väldigt bra skridskåkare. Jag kunde ju ha hockeyträning på förmiddagen och sen kunde jag ha en bandymatch på eftermiddagen under väldigt många år. Så att jag hade någon, och det vet ju du Daniela, det är så otroligt viktigt med ishockey att man är en bra skridskåkare. Jag åkte väldigt mycket skridskor och blev väldigt bra på det.
Och sen väldigt mycket landhockey och annat som jag tror har varit också väldigt bra på att avsluta och göra mål. Och träna på det väldigt mycket då, över tiden. Så att, ja men det är väl det. Och jag tror också jag har haft väldigt bra spelförståelse. Och det tror jag gäller alla idrotter, om det är tennis eller fotboll. Och det tror jag man har så att säga, att man förstår och man kan läsa av spel och vad som ska hända i spelet. Men vi sa det när du kommer, du är otroligt, jag vill inte säga monster som Daniela sa, men du är otroligt fint. Jag visste inte hur man skulle tolka det där. Men nu väljer jag bara rätt kläder, jag är inte så fint egentligen. Inte som jag varit, men vi håller igång, men det är hockeyn, fredagar är det. Och ishockeyn är ju fruktansvärt jobbigt. Mm. Fast man har hållit på med det hela livet så är det inget... Jag vet inte, jag kan tänka mig brottning eller boxning och sånt där är lika jobbigt. Men hockeyn är otroligt ansträngande om man jämför med när jag spelar paddel också och andra saker. Man får inte bestämma liksom farten och ansträngningen som man gör när man går ut och springer eller går på gym. Utan man måste anpassa ansträngandet efter spelet. Mm. Och det är fruktansvärt kul. Mm. Men nu paddel, det är i och för sig en sport, men det går att bli bra väldigt fort i den. Alltså, jag vet tennisspelare som ett halvår efter de har slutat med tennis är de landslagsspelare i paddel. Ja. Har du den talangen också så att du skulle kunna bli riktigt bra? Nej, det har jag inte. Och jag spelar inte tillräckligt mycket heller. Men det är en bra, riktigt bra sport för att hålla igång när man blir äldre, som jag också. Det är ju skonsamt för knän och fötter och axlar och sådär. Tennis är också kul. Vi möttes ju i tennis faktiskt. Jag vet att du har förträngt. Men alltså, faktiskt så, vi spelar nere på Salkallen och jag spelar rätt mycket tennis då. 3-4 gånger i veckan. Du kommer hem från NHL. Ja. Säger vi kan lira och du lånar något racket. Och det är precis jämnt. Och då inser man att jag som spelar tennis då är i och för sig betydligt äldre. Men vilken jävla talang du besitter alltså på att bara kunna plocka upp ett racket och spela så bra. Det var otroligt imponerande. Ja, nu är du väldigt snäll Jonas. Nej. Det var så, alltså, du sa, jag inte, men, finns det några racket jag kan låna här? Så här, ja, du, ta det där. Och jag tänkte, det här blir ingen match. Nu ska jag skåpa ut honom. Ja. Och det gick ju inte, alltså det är grymt. Ja, men jag tror det gäller alla idrottstjejer och killar som har varit på en tillräckligt hög nivå. Så tror jag man har med sig bollsinne. Och jag tror, Daniela, du kan intyga det, att man tror också att, ja men hockeyspelare har väl ingen bollsinne? Ja, jag tror att man har väldigt bra bollsinne. Pucken stöttar sig aldrig jämnt och man måste förstå spelet och den ska med på en klubba. Så att då kan det ibland vara lättare med en fotboll eller en tennisboll och en paddelboll. Den liksom stöttar sig som den ska så att säga. Mm. Så att de flesta har nog bra bollsinne också. Men jag skulle vilja höra lite mer om, du grundade ju ett företag som heter IMR som jobbar för hälsa. Berätta lite om när du tänkte på det. Ja, men sen idrottskarriären var slut så funderar man ändå på, när man har varit elitidrottare som du har varit, Daniela, så går man i pension ganska tidigt, vare sig man vill eller inte. Det finns ju en biologisk gräns som man inte kan göra någonting åt, och då spelar jag ändå väldigt länge. Jag höll på till jag var 38 år. Men det kommer väl lite från att jag är intresserad av ledarskap också. Jag tycker att man kan ju förändra kulturer och arbetssätt om man är en ledare i ishockey eller förbund, ishockeyförbund, men även om man sitter i en stor organisation. Så att IMR är grundat av mig och Leif Larsson som var en av Sveriges absolut bästa fystränare och resurser på SOK under många år. Han har gått i pension men jobbade ute på labbet på Bosön med Lennart Gullstrand, en av Sveriges ledande fysiologer, och de har ju väglett många, många tjejer och killar till OS-guld och OS-medaljer, Bragg-guld och Jerringpris. Och den där metodiken som vi i Sverige, fast vi är så litet land, ishockey är ett bra exempel, vi får ju fram väldigt mycket unga, duktiga tjejer och killar, men den där metodiken när man jobbar väldigt nära forskning och praktiska erfarenheter och man jobbar med att hitta en utgångspunkt, vad är jag som lag eller som spelare, både fysiologiskt, och så försöker man titta framåt, vad krävs det för att vinna OS-guld i Sochi om 4 år eller ett VM-guld i ishockey eller OS-guld, och så jobbar man metodiskt. Så att vi hade den idén när vi började, det är nästan inne på 5:e året, så har vi, det är en digital lösning kan man säga, IMR, men egentligen väldigt kortfattat så ger vi organisationer, nu är det mest företag men det kan vara vilken organisation som helst där det finns mycket människor i organisationen, att få
ett validerat mått egentligen på hur mår min organisation idag ett. Och då, så jobbar vi med IMR, så då kan ledarna i organisationen faktiskt se så här mår vår organisation, och sen kan vi faktiskt mäta det över tid, 6 månader, 12 månader. Så vi har tagit fram nyckeltal egentligen på måendet på organisation, och då mäter vi sjuknärvaro, om man ska prata forskarnas språk. Organisationerna kan också göra ett hälsobokslut, precis som man gör idag. Det finns ju krav runt produkt och miljö idag, det är stenhårt. Men vi har inte träffat någon ledare som säger, men vi har ett bra sätt, vi följer. Alla säger att med våra människor i vår organisation är vår viktigaste tillgång. Hur säkerställer ni det? Hur följer ni det? Men det finns inte. Så lite det är grunden till IMR då. Så det är väldigt spännande. Och så jobbar man ju då med att utveckla individer också i organisationen. Men det har varit kul och det är väldigt givande. Och det är kul att utmana ledare i stora organisationer också med sådana här frågor. För att ibland tittar man på dem och alla säger att medarbetarna är de viktigaste. Men vissa kanske inte tycker heller att det är deras ansvar och så vidare. Men det är kul. Men om jag skulle vara anställd hos ett av de företagen då, vad skulle jag få göra då? Skulle jag få göra lite tester? Även du, ja, och vi har lite olika saker. När vi började så var vi väldigt mycket ute fysiskt, men vi tänkte direkt att ska vi kunna nå stora organisationer och jobba med dem så måste vi också vara digitala. Så att du skulle kanske för första gången, och jag vet inte om du har provat IMR, men då kan du för första gången få, även du som individ, en ögonblicksbild på där du mäts mot miljontals människor egentligen. Det är en frågeställning och det är allmän hälsa. Den innefattar både psykisk och fysisk stress, smärta, fysisk aktivitetsnivå och även din egen uppskattade arbetsförmåga. Och när man svarar på de där frågorna, då har ju också forskarna följt liksom, vad händer i de här frågeställningarna över väldigt lång tid. Så att de är väldigt skarpa och de är gjort på väldigt stora volymer människor. Så det gör också att man kan mäta, om det sker förändringar över tid så kan man mäta dem. Men vi vet också, och det vet ju du från idrott Daniela, om man får den som individ, då har man också en väldigt fin utgångspunkt för att faktiskt skapa förändringar. Man kan mäta sina egna förändringar över tid. Man så blir det motiverad. Exakt, man blir motiverad. Och många, hur mår du egentligen? Har du koll på det? Ja, men jag mår bra. Och rör på det? Ja, men du vet ju exakt hur mycket. Och om vi jämför mot stor population människor så kanske det inte är så mycket. Så får man det svart på vitt. Superbra. Exakt. Ja. Och sen så tycker du om att jaga? Ja, naturen är viktig. Och jag är ju, har ju rötten uppe i Tornedalen. Min mor är där uppe från, vi har en stuga där uppe. Så både, och det kunde jag inte medan jag spelade, men jag har ju det från min släkt så att säga. Att mycket älgjägare där uppe, det är ju liksom en kulturrörelse där uppe. Så jag har egna hundar faktiskt. Så att för mig är jakten ett sätt att komma ut i naturen, ibland skjuter man något, ibland inte. Och när man väl skjuter en älg till exempel, då har man, vi har jätteduktiga killar i jaktlagen, man tar hand om allt kött och man har det där kött och mina barn äter älgfärs hela vintern. Så det blir en väldigt fin, det blir liksom något mer, jag skulle aldrig åka till Afrika och skjuta något sånt där, utan men där blir det, det finns en väldigt fin helhet där man använder det köttet som man har skjutit och man jagar på hösten. Tog du jägarexamen efter din karriär? Yes, jag gjorde det direkt när jag kom hem i stort sett. Ja, häftigt. Är det någon avstånd när man, jag har aldrig jagat själv, men är det någon avstånd man ska ha? Jag berättade för Jonas att vår gemensamma vän sköt på lite för långt avstånd. Ja, precis. 604 meters man. Ja, det preskriberade, men det var ett försök. Ja, nej, det varierar ju. Och det finns ju så många olika typer av jakt, olika former. Och vi jagar där uppe, då är det en väldigt klassisk älgjakt. Man har hundar, jämthundar som är en svensk ras som är framavlad för att jaga älg. De är ställande hundar, de ska hitta älgen och när de hittar älgarna så ska de stå nära dem och börja skälla så att man kan komma fram som skytt. Men det är, vissa dagar jagar du får inga älgar, du kan jaga 2, 3, 4 dagar och sen ibland då sitter. Och sen ska det vara rätt djur, man skjuter inte alla djur utan man väljer vilken typ av djur man ska skjuta. Du, jag tänkte, du sa det här när du gick i pension. Federer var i en intervju häromdagen och då sa han det att först när folk började fråga vad ska du göra nu så tänkte han, men vad fan har jag slutat? Det här har jag gjort hela mitt liv, vad ska jag göra nu? Och sen säger han med lite distans, nu har han bara ett års distans till det, så sa han, jag känner mig lättad för nu har jag inte press, jag kan göra andra saker. Mm. Hur kände du? Ja, men det var en kombination. Det var väldigt en lättnad i början tror jag. Och, men samtidigt så att det var en väldigt stor lättnad, men samtidigt så kan man aldrig riktigt ersätta det där. Man har varit så otroligt inne i hockeylivet och
det går ju aldrig att ersätta att komma in för en fullsatt arena i en VM eller en OS-match eller en Stanley Cup-slutspel. Den där liksom livsnerven där när det blir liksom skarpt läge, den går inte riktigt att ersätta. Men samtidigt så håller jag med där. Det är väldigt skönt att slippa den där dagliga pressen. Och för, i mitt fall blir det också, man blir lite slut när man är ute och reser med ett NHL-lag och du börjar bli 37-38. Killarna är 24-25, de flesta kanske 27-28. Du vill gå ut och äta middag, de sitter på rum och spelar tv-spel. Man känner liksom, nu är det nog min tur att fasas ut. Så att, och sen nyfiken på resten av livet. Så för mig så inser man också, efter man blir ju faktiskt trots allt, även fast vi blir äldre, Jonas, så blir man ju lite klokare också. Så man får ju andra insikter om man tittar tillbaks på, man kan se på saker i karriären också som man reflekterar över. Men som hockeyspelare så är man ju lagidrottare och det är ju enormt uppskattat när man har lagkamrater som är lite skojiga och roliga. Ja. Vilka har du som du kände så här, men de hade jag valt alla dagar i veckan för att få liksom skratta? Ja, och jag håller med dig. Det har ju varit viktigt. Jag tänker i NHL har ju Ty Dome alltid varit, och han är fortfarande en nära vän. Vi är ju helt olika personligheter. Men det var väldigt roligt i omklädningsrummet med han. Och han jobbade egentligen se till så att jag blev skadad. Och, men, skyddade men, han det? Ja, han är ju den, Ty Dome tror jag, mest utvisningsminuter i hela NHLs historia. Så att han var ju rolig i omklädningsrummet. Men jag håller med i den. Det är så otroligt viktigt. Och jag tror det är en framgångsrecept faktiskt. Tre Kronor har allt de åren jag var i landslaget hade vi Lennart Velius som var landslagsläkare, han var helt galen. Professor och ett geni egentligen, ortoped, åkte och föreläste i USA. Men samtidigt, du vet, en strumpa på fötterna in i omklädningsrummet och skämta med killarna. Men den där ventilen, den ska man inte underskatta under en 3 veckors turnering där det är en enorm press på att man ska ta medalj eller vinna OS-guld. Och så får du lätta på trycket lite grann. Så att det gäller ju både spelare och även ledare runt laget. Och det kanske har förändrats, jag vet inte om det, om de har sånt idag, men jag tror att det var väldigt viktigt. Under mina år i Tre Kronor hade vi det där hela tiden och det blev en bra balans då. Hur ville du ladda upp inför en viktig match? Hur såg det ut med uppvärmning och omklädningsrum? Ja, och det är väl någonting jag reflekterar över efter min karriär när man märker nu att det kommer även unga tjejer och killar som är utbrända som är elitidrottare. Och jag skulle säga att en av mina största styrkor var nog att jag hade en väldigt bra på-av-knapp. Alltså jag kunde gå ner och träna, förbereda mig eller en match. Men jag åkte därifrån så var jag väldigt bra på att stänga av också. Jag fokuserade på allt annat. Jag tittade aldrig på sport hemma, till exempel mellan. Jag läste aldrig några tidningar. Inga radioreferat, ingenting runt sporten. Jag hade en bra koll själv på vad jag var liksom. Även fast jag hade gjort en bra eller dålig match så läste jag ingenting egentligen. Och det gjorde att jag tittade på naturprogram eller läste någon bok om något helt annat. Bara för att få, liksom få en riktig avknapp. Sova mycket gjorde jag. Jag säger till min fru nu. Jag kom på det här bara för, alltså jag kom på att under de här 19 åren i NHL så sov man ju en eller två timmar varje dag mitt på dagen. Och det säger, det måste jag är helt slut nu när man är med. Det måste jag göra nu ibland. Hon tittar på mig så här, det där kan du glömma, säger hon. Det var ju den bästa stunden på hela dagen. Ja, det var ju det. Ja, precis. Och efter en hård träning om man äter lunch och så går man och vila. Så det är sånt där var ju viktigt. Så en bra på knapp tror jag var väldigt viktig i mina förberedelser för att, och en anledning till att jag kunde spela så länge som jag gjorde. Mm. Du, en av de första gångerna vi träffades, då var du 18 år. Jag har ett par år äldre så att säga, med glimten i ögat. Du var första europeer som blev draftade etta. Ja. Vi åker ut till Bosön, vi har en fotograf med oss, Thomas Oneborg, och jag ber att du ska ställa dig högst upp på prispallen när det står en etta. Ja. Men du ville inte det. Du sa, nej men det verkar inte det lite kaxigt. Och du tycker jag personifierar dig. Daniela och jag vill prata om dig häromdagen. Att du är en helt vanlig kille. Och sen ändå finns det något majestätiskt över det. Både till yttre och till det inre. En storhet så att liksom folk stannar upp när du kommer på något sätt. Är det någonting du reflekterar över själv? Nej, det gör jag nog inte. Men det är nog mer i Kanada än i Sverige till exempel. Och ishockeyn är ju på något sätt, det är ju,
blir liksom nationalsport ännu mer kallad. Så där kan folk stanna upp och sådär. Men nej, vad det är min personlighet så har nog alltid varit så. Och det är väl lite hur vi uppfostrade, tror jag också. Var man kommer ifrån från miljö. Och jag har ju haft en väldigt tur att ha två fantastiska föräldrar som har tagit hand om oss. Och just idrotten som man får se nu själv när man har barn, så har ju aldrig idrottandet varit om liksom att man ska komma någonstans eller tjäna pengar och vinna, utan det har varit verkligen så här, barnen ska hålla på med det de tycker är kul och då kommer vi stötta dem, vilket de verkligen har gjort. Så att det är väl lite den bakgrunden man kommer ifrån. Men hur, nu när du är förälder, då förstår jag, då har ju du tagit med dig dina föräldrars arv i föräldraskapet. Men hur ser du på andra idrottsföräldrar? För alla är ju inte likadana. Nej, så är det ju inte. Och det är väl så också att världen har ju förändrats sen när jag var draftad som nummer ett. Var det ju ingen i Sverige nästan, inte ens journalister hade riktigt koll på vad det innebar förrän det var ett faktum, så att säga. Vi hade haft många bra NHL-spelare, men inte som gick i draft. Så det var typ på något sätt en belysning på hela det systemet. Det fanns ju inget, det är så länge sedan, så det var ju liksom fax och telefon. Det som stod i tidningarna, NHL-matcher, var ju 2 dagar gamla resultat till exempel, eller artiklar. Så det har ju förändrats, och med det pengarna så att säga, och liksom inblicken tror jag som både föräldrar och tränare har. Så att det ser ut på ett annat sätt idag. Jag tror att det blir väldigt mycket press. Alltså någonstans så tror jag till slut inte att barnen kommer så längre än vad deras passion så att säga tar dem när man kommer till tonåren, för då blir det tufft och alla hinner i fatt. Så det spelar ingen roll hur mycket bättre det är som 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 år, för sen ska du ta dig igenom ett nålsöga ändå, och då är det ju din passion och liksom kärlek till sporten som gör att du orkar träna det du behöver göra och ta motgångar. Har du bett någon förälder hålla käften, eller räcker det med att du är den du är? Nej, jag lyssnar. Det går väldigt bra. De matcherna jag har varit på att titta, så är det väldigt bra. Men det är lite mer allvar, det märker man ju, än vad det var, tror jag, när jag var i den här åldern som min son är. Men du, har du funderat så här, egen tränarkarriär, förbundskapten, göra det, eller det är ingenting som du suktar efter? Nej. Det är det inte. Det var kul. Toronto Maple Leafs var i Stockholm här nu i november, så då var jag med både ledningen och tränarna lite grann och fick se lite grann hur de... Och det är ju spännande. Jag var där i 13 år. Så det är intressant att höra presidenten och deras general manager, tränarna, hur de resonerar runt lag och förberedelser. Men nej, ingenting annars faktiskt. Det känns ganska skönt att få gå och titta på matcherna och följa lagen utan att behöva ha ansvar där. Men inte ens så att de har bett dig att Mats, håll koll, utan att du behöver vara scout för det, att de har bett dig, håll koll om du ser någon, så ring oss då. Ja, nej, inte Toronto. Toronto har ju en enorm organisation. Men jag var lite involverad med Tre Kronor, World Cup 2016 var vi med som rådgivare och så vidare. Så att, men inget allvarligare än så. Djurgården behöver rådgivare, är det någonting som... Nej, men Djurgården har en ny ledning nu med Niklas Wikegård och nya tag. Och sen tycker det ser ganska bra ut inför den här säsongen. Nu finns det ingen Brynäs som är så tydligt bra eller Modo som det var innan. Så att... Men gällande Toronto, Mats, du spelade och bodde där i otroligt länge. Mm. Var det en självklarhet för er att flytta hem till Sverige sen efter din karriär? Eller du kände inte så här, ni övervägde inte att bo Nej. Kvar där? Ja. Och men det blev ganska självklart, för både jag och min fru båda är väldigt nära våra familjer. Min frus föräldrar och övriga familj kommer från Nora utanför Örebro, och jag har ju min familj här i Stockholm. Så det var ändå ganska naturligt. Föräldrarna blev äldre, men hade vi inte haft dem så att säga, då hade man känner sig lika mycket som när man kommer till Toronto eller åker till Kanada, så känns det som att komma hem. Så vi hade ju kunnat bo kvar annars. Men i och med att vi har nära kontakt med familjen, så var det ändå naturligt att flytta hem. Ja, jag ska tacka dig, och nu börjar salming i himlen, men jag ska tacka er för den respekten jag fick när jag var i Toronto och spelade en säsong. Ja. Det var ju otroligt respekterad tack vare ert arbete och jobb i stan där. Ja, vad kul. Ja, de gillar, och Börje banar ju verkligen väg för alla oss som kom efter. Han gjorde ett otroligt jobb där. Hur mycket saknar du honom?
Ja, det är tufft. Och vi var ju aldrig så att vi umgicks egentligen. Men däremot så var han ju en mentor på något sätt. Och jag pratade med honom ofta vad det gäller Toronto när jag spelade där. Och ringde och ställde frågor. Och sen åker jag ju fortfarande till ett ställe. Jag skulle säga att vi har varit och fiskat där uppe i fjällen i, tror jag, 27 år. Och det frågade jag Börje Salming någon gång då, i mitten på 90-talet, att jag skulle vilja åka och fiska i fjällen. Och jag frågade om han hade någon kontakt. Ja, men det ordnade jag, sa han. Ring den här killen, och då gav mig numret till en herre i Talma sameby som heter P.O. Svonni. Och jag och P.O. är idag fortfarande goda vänner. Vi åker till samma ställe och fiskar, jag och mina bröder. Så att han har varit viktig på många sätt. Så jag har många rödingar och öringar som jag har fått, så jag får tacka på det i Salming också. Inte bara ishockeyråd. Fiske är en annan grej där för dig. Men ja. Är det här hemma också, eller finns det, har skarven och sälarna tagit alla? Ja, vi är ute i Roslagen mycket på sommaren. Det är väl våran bas. Men där är det lite sämre. Mm. Både strömming och sånt där är mindre. Men ja, både fisk och jakten är egentligen en större... Jag tror att man har bott så mycket i storstan som jag har gjort hela livet. Stockholm och sen storstäder i Nordamerika. Och jobba i storstäder, då är naturen där, och det tycker man känner när man blir äldre. Det är ett lugn där som är en fantastisk kontrast till vardagen. Så det, man lockar sig dit, och sen om det är fiske eller jakt eller något annat så är det magiskt. Var du med någon skidåkning i familjen och fiska? Ja, vi var, i år har vi, nu fiskar vi på landet lite grann från bryggan med barnen, men annars är det ju, i år var vi firade påsk uppe i Tornedalen och även var det till jul, så det blir lite mer och mer. Men ja, det är skönt. Det är ett lugn där som är bra. Jag tror det är bra för en. Du, när man pratar med minnen så går det ju dels matchminnen. Jag förstår att de skiljer sig väldigt mycket från de här minnen från ceremonier och sånt. Ja. Att det är olika saker. Men om du bara måste välja ett minne som gör dig mest lycklig eller mest stolt, vilket är det? Ja, med idrottsmeritmässigt så är det väl ändå OS-guldet, tror jag, i Turin, när vi fick ta emot guldmedaljerna och hela den turneringen. Vi hade ju misslyckats i 98 i Nagano och 2002 i Salt Lake City. Så att vinna OS-guld för mig, och jag tror Niklas Lidström, Peter Forsberg, den generationen, det var ju verkligen sista chansen att vinna en turnering också, där det verkligen är alla världens bästa spelare på plats. Och det är ju enda gången Tre Kronor har gjort det. Det hade inte hänt innan och det har inte hänt efter. Så att det är väl den största meriten idrottsmässigt, måste man säga, som man har med sig. Men sen är det så många fina minnen som kommer runt Stanley Cup-slutspel när hela stan liksom hänger på och man vinner match i slutspel eller vad det nu må vara. Så att det, men OS-guld är det största merit. Men när du har vunnit OS-guld och VM-guld och ni kommer hem till Sverige och får möta svenska fans och folket, berätta om de känslorna. Ja, men det är väl som du sa, Daniel, det är väl någonting det här med lagidrott också. Och man inser väl när man har hela uppväxten själv. Jag kommer ihåg man stod i soffan och hoppade 87 när Thomas Sandström gjorde det här målet mot Sovjet. Följt Tre Kronor under hela sin barndom och uppväxt. Och på garageuppfarten i Sollentuna var det alltid 1-1 eller 2-2. Och så avgjorde man mot Sovjetunionen där som Sverige aldrig slog på 80-talet. Så att då blir det nog väldigt stort, och då tror jag att man också förstår den här kopplingen mot hur folk känner där i soffan. Man har det med sig från barndomen, och då är det såklart att få vinna ett VM-guld eller ett OS-guld som gjorde 2006 och sen komma hem, och så har du människorna på, om det var på Sergels torg eller Medborgarplatsen, och få fira med dem eller landa på Arlanda. Det är ju väldigt speciellt, och då blir det något större än bara hockeyn, så att säga. Man får ju liksom fira med alla svenskar. Så att, dela det, glädjen med alla. Ja, exakt. Och det där blir, tycker jag, man blir väldigt ödmjuk av. Och det ger ju en väldig energi för att fortsätta sen under karriären också. Vem låtsades du att du var när du lirade på garageuppfarten? Ja, jag sa nog alltid att jag var med själv. Nu kommer Mats här. Det är alla år. Men idolerna var ju Kenta Nilsson och Mats Näslund var en idol. Men man var nog ändå alltid en själv, och någonstans så programmerar man sig själv, tror jag, där. Och det var en sån insikt när karriären var slut. Jag gjorde ett mål 91 mot Sovjet då, i en avgörande match, stod 1-1. Och jag sa till någon när de intervjuade mig efter, vad tänkte du det där målet? Nej, men det kom helt naturligt. Det där målet har jag gjort
miljontals gånger på garageuppfarten. Jag har liksom psykologiskt programmerat mig själv, så när jag väl fick pucken där, då gick det på, det satt i ryggmärgen. Var det den du satte mellan benen? Ja, precis. Mm. Drog fettet så först. Som jag hade gjort på garageuppfarten. Det där gör han varje fredag. Många gånger. Det gör han fortfarande. Den där grundfarten som är alla andras maxfart. Ja, precis. Ja. Fan vad häftigt du måste ha. Men du, det är en lagsport. Ja. Och jag hör ju du hyllar kollektivet i alla sammanhang. Ja. Men sen går du ensam in på en fullsatt arena. Alla bara skriker ditt namn. Det är inte Toronto, det är ditt namn. Och så kommer din tröja upp i taket. Ja. Kan du ta oss tillbaka till den dagen, hur du kände det? För jag tror inte, om jag minns rätt, att du grät. Men det darrade i läppen. Ja. Ja, men, och jag tror, Daniela, du kan ju verkligen hålla med. Det blir så, man är så otroligt uppe i nästa match och nästa säsong när man spelar. Så att när man bestämmer sig att man slutar, jag kan tänka mig som Federer tänkte också, så liksom, på något sätt så lägger krutröken, och det behövs tid, tror jag, för att du ska landa och kanske börja reflektera över din karriär också. Så att få tröjan upphissad i taket där bredvid Börje Salming, det blir ju något otroligt stort, och på samma sätt som när man kommer hem för ett VM-guld i OS-guld, en otroligt, så att säga, en överväldigande erkännande av ens karriär som man verkligen också blir väldigt ödmjuk inför och uppskattad av. Och även fast laget, jag tror, har man varit lagkapten, då gillar man ju lika mycket att laget vinner som att man själv har en bra presentation. Det tror jag ingår i alla ledare som har ledande roller. Men samtidigt så är det ju så att i duktiga lag så är det ju inte det här med att vi hade en tränare, Pat Quinn, som alltid sa det var en av hans viktigaste poäng, och jag tycker han har rätt. Han sa, people say there's no I in team, men han hävdade liksom, det är det viktigaste, the most important thing is that they're wrong, there is an I in team. Alltså, det är ditt egna ansvar att vara så bra som möjligt för laget, och det håller jag med om. Så att det är en kombination av att laget ska ju självklart vinna, det kommer först, men samtidigt så kan jag inte, för det kan jag inte underskatta, mitt eget ansvar att vara så bra som jag själv kan vara för att vi ska lyckas. Men nu gled du ifrån det på ett ödmjukt sätt lite. Ja. Hur kändes det? Alltså, du måste ha, Men det, som jag sa, jag tror jag blev väldigt ödmjuk inför det. Det är något väldigt stort, inte bara för mig, för familjen. Och de är ju väldigt duktiga i Nordamerika på att ändå hylla individer, även fast det är lagsport, som slår rekord eller lyckas och är med länge och spelar väldigt bra. Otroligt fina ceremonier. Ja, de gör det, och man inser ju att det är så viktigt för den nuvarande lagen att knyta ihop historien med alla som har spelat innan, som har lyckats, för det bygger vidare på. Så den där traditionen, historiken, är så otroligt viktigt för att laget och även klubben, och jag tänker rent med biljetter och allt också, otroligt viktigt att man gör det man är otroligt duktig på. Så att jag är väldigt tacksam att få hänga där bredvid Börje nu. Mm. Är vi för dåliga i Sverige på att hylla våra gamla idrottsstjärnor? Jag tycker vi har blivit bättre faktiskt, och jag ser att Djurgården har ju mycket olika saker med fantastiska gamla spelare, men jag tycker man kan göra ännu mer. Jag tror att alla föreningar och klubbar skulle ju stärkas av att lyfta de här spelarna som har funnits med i historiken ännu mer och knyta an till nuvarande generationer tjejer och killar som spelar fotboll, hockey och alla andra sporter också. Det tror jag är jätteviktigt. Mm. Du, en del tidigare stjärnor, de är väldigt utåtriktade även efter karriären och söker nästan uppmärksamhet. Mm. Du är inte den typen, utan håller en låg profil. Ja, det har blivit så, och jag tror att det är väl som hur som vi är som personer. Jag har ju varit otroligt mycket då under min karriär i Kanada och Toronto såklart, och träffat allt från 20 till, om det är slutspel, 60 journalister nästan dagligen. Så jag var ju ganska nöjd med det, och jag har inget sånt eget behov egentligen. Så att jag har valt en annan väg, och jag tror att man respekterar alla i olika, men det är det som har passat mig bra. Men du ska vara med i Let's Dance i höst. Mina barn undrar alltid, för de gissar på det här Masked Singer. Då gissar de på Mats Sundin, och då tittar de på mig. Jag säger, det kanske är jag. Du har fått förfrågningar varje år inför Let's Dance, men du har sagt nej. Varför?
Man får lite sådana här förfrågningar, men jag lärde mig från 90-talet. Jag tackade jag på 90-talet till att vara med på Fångarna på Fortet, tror jag. Och någon annan sak, och då insåg jag att jag ska inte vara med på sådana här tillställningar. Du får dansa hemma med Josefin. Men varför? Ja. Jag tog någon nyckel heller. Och Gunde Svan sa till mig, nära, det räcker inte här på Fortet, Mats. Och då kände jag, nej, jag har varit inlåst i någon ställe. Men är det tävlingsgrejen i sig? Alltså att nej. Är man med ska man vinna? Ja, det är väl lite så också. Men sen är det väl... jag har ingen behov av det helt enkelt. Men då måste det varit ganska skönt när du kom hem från Sverige. För er som inte vet, om man är hockeyspelare i Toronto så är det en enorm press. Och det är ju liksom det viktigaste som finns där enligt dem. Så det måste ju varit ganska skönt för dig att komma hem och få vara liksom... Ja. Och bara dig själv. Ja, det var också en anledning, tror jag, att vi flyttade hem. Det är väldigt speciellt där. Och det är inte hela anledningen, men en del av anledningen är att de har svårt att vinna där också. Alla, det går liksom inte riktigt, men det är som New York Yankees i baseball eller Barcelona i fotboll eller Manchester United. Det är enorma krav utifrån på att de ska vinna. De har inte vunnit Stanley Cup sedan 1967 och... De kan inte, NHL har ju ett lönetag, så alla klubbar, det är ett franchise-system, så alla klubbar, man kan inte spendera hur mycket pengar som helst. Och Toronto är ju den mest lönsamma organisationen. Man kan inte göra som Manchester City, göra så här, köpa alla de bästa spelarna och bara vinna. Utan det krävs faktiskt ett bra lagbygge, och man har inte lyckats göra det faktiskt. Plus att det är då en enorm press på killarna. Mm. Hur ofta är du där? Vi är där, jag är nog där 4-5 gånger per år. Jag har en kanadensisk stiftelse som jag har ihop med University of Toronto och Karolinska. Så den brukar vara där, och sen har jag lite olika saker där. Så jag försöker åka 3-4 gånger per år. Berätta om stiftelsen. Ja, den grundade vi faktiskt när jag flyttade hem och jag avslutade min karriär. Då ville jag på något sätt hitta ett sätt att ge tillbaka till både Toronto och Kanada, där jag egentligen har jobbat hela min hockeykarriär. Men även Stockholm, där jag är fostrad. Så att Karolinska och Universitetet Toronto, de har ett samarbete sedan tidigare. Och där har de postdoktoranter som studerar. Och så är det ett utbytesprogram. Jag har något som heter Mats Sundin Fellowship, som vi delar ut till en doktorant från Universitetet Toronto och en från Karolinska. Och då finansierar stiftelsen deras postdoc-studier under 2 år. Så att nu har vi inte delat ut det under pandemin, men jag hoppas vi kan göra det i höst igen då. Så det är ett kul sätt för mig att hålla kvar banden till Kanada också. Vad fint. Hur ser sommaren ut för dig? Vad har du familjen för planer? Vi brukar vara baserade i Roslagen, och så utgår vi därifrån, och det händer inte så mycket. Det kan bli inresa till Kanada i början på juli eventuellt, hela gänget. Men annars är vi där, och så hoppas vi det blir bra väder, bra svensk sommar. Och i höst, oktober, kommer boken. Du gör debut som författare. Berätta om den. Ja, det är spännande. Jag har fått förfrågan under några år från Kanada att göra bok. Och nu tänkte jag, om jag inte gör det nu, då blir det nog aldrig av, medan man minns någonting. Så att jag har en kvinna, Amy Stewart, som är en kanadensisk författarinna. Och jag då, som har jobbat på det här. Så att, ja, men det är spännande. Tråkigt att du inte frågar mig, men det är okej. Men du, det här ditt var ett namn kom upp, men det ströks. Det ströks först. Ja, då tackar jag att du har gästat oss, Mats. Och ha en fin sommar med Josefin och barnen, och gör saker som du tycker om. Tack snälla, Jonas och Daniela. Det var en ära att få vara med. Det var en ära. Nej, men det var en ära att ha det här. Och jag har varit sportjournalist i 45 år, och jag har träffat många väldigt fina idrottsmän, men ingen har överträffat dig, det kan jag säga. Nej, det menar jag, och det säger Daniela också, som känner dig. Så att, nej, enormt stort att ha det här. Och är det så att du vill ha tillbaka det här adrenalinet som du saknar från NHL, så kan du ju alltid utmana mig på en revansch. Det ska jag göra. Paddel kan, eller hockey. Kom ner på fredagshockeyn. Ja, Jonas. Du är svarta laget. Jag har ju opererat. Jag har ju opererat höften. Ja, men det är okej. Det har vi också. Det är lugnt. Jättestort tack, Mats. Tack, Jonas. Tack, Daniela. Tack.